Perubat. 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 Gåva. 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 Tå. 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 Olycka. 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 Orsak. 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 En. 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 Föra. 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 Följ. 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 Låt. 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 Också. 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 Perubat. Perubat. Gåva. Gåva. Tå. Tå. Olycka. Olycka. Orsak. Orsak. En. En. Föra. Föra. Följ. Följ. Låt. Låt. Också. Också. Vissa. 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 Populär. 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 Fjärde. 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 Film. Film. Film.
Film. Garn. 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 Tryck. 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 Solig. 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 Fred. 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 Snabbt. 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 Ambulans. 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 Vissa. Vissa. Populär. Populär. Fjärde. Fjärde. Film. Film. Garn. Garn. Tryck. Tryck. Solig. Solig. Fred. Fred. Snabbt. Snabbt. Ambulans. Ambulans. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Pengar. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Bubbla. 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 Golv. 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 Kinesisk. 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 Salt. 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 Bättre. Bättre.
Bättre. Bättre. Viktig. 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 Begränsa. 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 Dela med sig. Dela med sig. Pengar. Pengar. Delta i. Delta i. Bubbla. Bubbla. Golv. Golv. Kinesisk. Kinesisk. Salt. Salt. Bättre. Bättre. Viktig. Viktig. Begränsa. Begränsa. Kvalitet. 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 Insekt. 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 Lära. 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 Glans. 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 Kust. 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 Duktig. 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 Fruktansvärd. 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 Vana. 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 Baseball. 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 Rädd. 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 Kvalitet. Kvalitet. Insekt. Insekt. Lära.
Lära. Glans. Glans. Kust. Kust. Duktig. Duktig. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Vana. Vana. Baseball. Baseball. Rädd. Rädd. Privat. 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 Massa. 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 Slips. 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 Dålig. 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 Ensam. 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 Se. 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 Hosta. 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 Användbar. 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 Tillräckligt. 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 Nysa. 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 Privat. Privat. Massa. Massa. Slips. Slips. Dålig. Dålig. Ensam. Ensam. Se. Se. Hosta. Hosta. Användbar. Användbar. Tillräckligt. Tillräckligt. Nysa. Nysa.
Tidigt. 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 Blyg. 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 Någonsin. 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 Tro. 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 Bekväm. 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 Utländsk. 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 Dubbelt. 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 Så. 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 Förstå. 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 Tidigt. Tidigt. Blyg. Blyg. Någonsin. Någonsin. Tro. Tro. Bekväm. Bekväm. Utländsk. Utländsk. Dubbelt. Dubbelt. Så. Så. Förstå. Förstå. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Djungel. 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 Repa. Repa. Repa.
Repa. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Olika. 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 Klart. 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 Rik. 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 För. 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 Mitten. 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 Hålla med. Hålla med. Tecknad serie. Tecknad serie. Djungel. Djungel. Repa. Repa. Reste sig. Reste sig. Olika. Olika. Klart. Klart. Rik. Rik. För. För. Mitten. Mitten. Stad. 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 By. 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 Sur. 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 Hav. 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 Krona. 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 Företag. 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 Hoppa. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha
Ha kvar. Ha kvar. Slät. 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 Fly. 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 Stad. Stad. By. By. Sur. Sur. Hav. Hav. Krona. Krona. Företag. Företag. Hoppa. Hoppa. Ha kvar. Ha kvar. Slät. Slät. Fly. Fly. Ovan. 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 Förvirra. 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 Datum. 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 Yr. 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 Kommer. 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 Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Metall. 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 Vad. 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 Jordnöt. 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 Känd. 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 Ovan. Ovan. Förvirra. Förvirra. Datum.
datum, yr, yr, kommer, kommer, vem som helst, vem som helst. Metall. Metall. Vad. Vad. Jordnöt. Jordnöt. Känd. Känd. Ingenjör. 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 Tal. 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 Sopa. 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 Dam. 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 Utanför. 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 Huvudvärk. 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 Svänga. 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 Oförskämd. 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 Rulla. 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 Växa. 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 Ingenjör. Ingenjör. Tal. Tal. Sopa. Sopa. Damm. Damm. Utanför. Utanför. Huvudvärk. Huvudvärk. Svänga. Svänga. Oförskämd. Oförskämd. Rulla. Rulla. Växa. Växa.
Packa. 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 Tjäna. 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 Kopia. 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 Dåtid. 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 Cirkel. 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 Tråkig. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Tyst. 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 Sådan. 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 Ignorera. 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 Packa. Packa. Tjäna. Tjäna. Kopia. Kopia. Dåtid. Dåtid. Cirkel. Cirkel. Tråkig. Tråkig. Bortsett från. Bortsett från. Tyst. Tyst. Sådan. Sådan. Ignorera. Ignorera. Tillsammans. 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 Sätt. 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 Bygga. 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 Under. Under. Under.
Under. Unge. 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 Förlåtelse. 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 Fjärdedel. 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 Varg. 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 Som. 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 Först. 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 Tillsammans. Tillsammans. Sätt. Sätt. Bygga. Bygga. Under. Under. Unge. Unge. Förlåtelse. Förlåtelse. Fjärdedel. Fjärdedel. Varg. Varg. Som. Som. Först. Först. Bad. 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 Sjö. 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 Bild. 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 Spridning. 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 Dölj. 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 Behöver. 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 Trevlig. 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 Klass. Klass.
Klass. Klass. Bit. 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 Ordbok. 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 Bad. Bad. Sjö. Sjö. Bild. Bild. Spridning. Spridning. Dölj. Dölj. Behöver. Behöver. Trevlig. Trevlig. Klass. Klass. Bit. Bit. Ordbok. Ordbok. Säk. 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 Excitera. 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 Vetenskap. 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 Spara. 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 Liv. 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 Rymden. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Steg. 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 Försäljning. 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 Säk. Säk. Excitera. Excitera. Vetenskap.
Vetenskap. Spara. Spara. Liv. Liv. Rymden. Rymden. Ha sönder. Ha sönder. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Steg. Steg. Försäljning. Försäljning. Kapten. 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 Bakom. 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 Försiktig. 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 Dinosaurie. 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 Snälla du. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Åttonde. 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 Strand. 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 Magont. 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 Ämne. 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 Teater. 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 Kapten. Kapten. Bakom. Bakom. Försiktig. Försiktig. Dinosaurie. Dinosaurie. Snälla du. Snälla du. Åttonde. Åttonde. Strand. Strand. Magont. Magont. Ämne. Ämne. Teater. Teater.
Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Ont. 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 Historia. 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 Räkna. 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 Semester. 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 Ljuv. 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 Föredra. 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 Tjuv. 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 Skynda. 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 Funde. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Ont. Ont. Historia. Historia. Räkna. Räkna. Semester. Semester. Ljuv. Ljuv. Föredra. Föredra. Tjuv. Tjuv. Skynda. Skynda. Funde. Funde. Elev. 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 Form. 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 Feber. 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 Marsch. Marsch. Marsch.
Mars. Få. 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 Mot. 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 Välja. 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 Kort. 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 Passera. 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 Basketboll. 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 Elev. Elev. Form. Form. Feber. Feber. Mars. Mars. Få. Få. Mot. Mot. Välja. Välja. Kort. Kort. Passera. Passera. Basketboll. Basketboll. Införa. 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 Fylla. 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 Blod. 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 Sylt. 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 Smärta. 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 Berättelse. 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 Garderob. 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 Paraply. Paraply.
Paraply. Paraply. Hantera. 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 Låna. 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 Införa. Införa. Fylla. Fylla. Blod. Blod. Sylt. Sylt. Smärta. Smärta. Berättelse. Berättelse. Garderob. Garderob. Paraply. Paraply. Hantera. Hantera. Låna. Låna. Undra. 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 Verka. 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 Annorlunda. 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 Mellan. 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 Arbete. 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 Korrekt. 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 Förvänta. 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 Övergångsställe. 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 Offentlig. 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 Respekt. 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 Undra. Undra. Verka. Verka. Annorlunda.
Annorlunda. Mellan. Mellan. Arbete. Arbete. Korrekt. Korrekt. Förvänta. Förvänta. Övergångsställe. Övergångsställe. Offentlig. Offentlig. Respekt. Respekt. Någonstans. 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 Kära. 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 Segla. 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 Mening. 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 Varför? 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 Hylla. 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 Önskan. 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 Flitig. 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 Bredvid. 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 Stå. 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 Någonstans. Någonstans. Kära. Kära. Segla. Segla. Mening. Mening. Varför? Varför? Hylla. Hylla. Önskan. Önskan. Flitig. Flitig. Bredvid. Bredvid. Stå. Stå.
Ytterligare. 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 Intressant. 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 Om. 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 Ge. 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 Vänlig. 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 Maskin. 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 Kattunge. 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 Universitet. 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 Traditionell. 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 Betyda. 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 Ytterligare. Ytterligare. Intressant. Intressant. Om. Om. Ge. Ge. Vänlig. Vänlig. Maskin. Maskin. Kattunge. Kattunge. Universitet. Universitet. Traditionell. Traditionell. Betyda. Betyda. Problem. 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 Stånd. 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 Sten. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp.
Dela upp. Vård. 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 Fortsätta. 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 Smak. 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 Omfattande. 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 Mirakel. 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 Måste. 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 Problem. Problem. Stånd. Stånd. Sten. Sten. Dela upp. Dela upp. Vård. Vård. Fortsätta. Fortsätta. Smak. Smak. Omfattande. Omfattande. Mirakel. Mirakel. Måste. Måste. Marknadsföra. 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 Inuti. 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 Vägra. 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 Upprörd. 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 Ganska. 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 Ingång. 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 Lyssna. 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 I alla fall. I alla fall.
I alla fall. I alla fall. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Både. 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 Marknadsföra. Marknadsföra. Inuti. Inuti. Vägra. Vägra. Upprörd. Upprörd. Ganska. Ganska. Ingång. Ingång. Lyssna. Lyssna. I alla fall. I alla fall. Ansluta sig. Ansluta sig. Både. Både. Trubbig. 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 Äventyr. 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 Huvudstaden. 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 Halv. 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 Språk. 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 Krypa. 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 Varje. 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 Klaga. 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 Spindel. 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 Generad. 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 Trubbig. Trubbig. Äventyr. Äventyr. Huvudstaden.
Huvudstaden. Halv. Halv. Språk. Språk. Krypa. Krypa. Varje. Varje. Klaga. Klaga. Spindel. Spindel. Generad. Generad. Argumentera. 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 Spendera. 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 Förlåta. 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 Tandkräm. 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 Vägg. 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 Jord. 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 Riva. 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 Gräs. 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 Något. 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 Tillåta. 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 Argumentera. Argumentera. Spendera. Spendera. Förlåta. Förlåta. Tandkräm. Tandkräm. Vägg. Vägg. Jord. Jord. Riva. Riva. Gräs. Gräs. Något. Något. Tillåta. Tillåta.
Strejk. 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 Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Pris. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Sjätte. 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 Höra. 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 Potatis. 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 Mäta. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Helikopter. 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 Strejk. Strejk. Spela in. Spela in. Pris. Pris. Skulle kunna. Skulle kunna. Sjätte. Sjätte. Höra. Höra. Potatis. Potatis. Mäta. Mäta. Skaffa sig. Skaffa sig. Helikopter. Helikopter. Utsökt. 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 Förklara. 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 Blåsa. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till.
Lägga märke till. Tillhöra. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Sitta. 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 Komisk. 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 Sinne. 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 Resa. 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 Utsökt. Utsökt. Förklara. Förklara. Blåsa. Blåsa. Lägga märke till. Lägga märke till. Tillhöra. Tillhöra. Handla om. Handla om. Sitta. Sitta. Komisk. Komisk. Sinne. Sinne. Resa. Resa. Linje. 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 Låta. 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 Konstig. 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 Himmel. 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 Högskola. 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 Eftersom. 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 Klättra. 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 Fortfarande. Fortfarande.
Fortfarande. Fortfarande. Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Tunga. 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 Linje. Linje. Låta. Låta. Konstig. Konstig. Himmel. Himmel. Högskola. Högskola. Eftersom. Eftersom. Klättra. Klättra. Fortfarande. Fortfarande. Därför att. Därför att. Tunga. Tunga. Sjukhus. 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 Bita. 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 Skylt. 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 Tabell. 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 Kontanter. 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 Läsa. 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 Flera. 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 Perfekt. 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 Sjukhus. Sjukhus. Bita. Bita. Tvätt.
Skylt. Skylt. Tabell. Tabell. Kontanter. Kontanter. Läsa. Läsa. Flera. Flera. Perfekt. Perfekt. Trött. Trött. Korkad. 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 Svår. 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 Dessa. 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 Vilja. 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 Mod. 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 Skrika. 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 Publik. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Mest. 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 Värdefulla. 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 Korkad. Korkad. Svår. Svår. Dessa. Dessa. Vilja. Vilja. Mod. Mod. Skrika. Skrika. Publik. Publik. En gång. En gång. Mest. Mest. Värdefulla. Värdefulla. Hårkan.
Hårkan. Hårkan. Hårkan. Tror. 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 Högt. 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 Plocka. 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 Bära. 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 Slott. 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 Vår. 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 Tidning. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Vaken. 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 Hårkan. Hårkan. Tror. Tror. Högt. Högt. Plocka. Plocka. Bära. Bära. Slott. Slott. Vår. Vår. Tidning. Tidning. Glömma bort. Glömma bort. Vaken. Vaken. Kasta. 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 Hammare. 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 Flytta. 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 Skörda. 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 Skörda.
Elfte. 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 Rusa. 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 Medicin. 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 Dra. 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 Säga. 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 Förmån. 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 Kasta. Kasta. Hammare. Hammare. Flytta. Flytta. Skörda. Skörda. Elfte. Elfte. Rusa. Rusa. Medicin. Medicin. Dra. Dra. Säga. Säga. Förmån. Förmån. Favorit. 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 Ögonblick. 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 Storlek. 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 Blockera. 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 Farlig. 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 Tillförsel. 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 Ljus. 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 Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra.
Omintetgöra. Lopp. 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 Skjuta. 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 Favorit. Favorit. Ögonblick. Ögonblick. Storlek. Storlek. Blockera. Blockera. Farlig. Farlig. Tillförsel. Tillförsel. Ljus. Ljus. Omintetgöra. Omintetgöra. Lopp. Lopp. Skjuta. Skjuta. Nämna. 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 Badrum. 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 Fack. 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 Bra. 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 Granne. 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 Skall. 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 Fel. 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 Allmän. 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 Rörelse. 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 Matvaror. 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 Nämna. Nämna. Badrum. Badrum. Fack. Fack.
Bra. Bra. Granne. Granne. Skall. Skall. Fel. Fel. Allmän. Allmän. Rörelse. Rörelse. Matvaror. Matvaror. Bli. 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 Innehålla. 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 Ingen. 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 Genom. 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 Egen. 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 Fixera. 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 Antingen. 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 Maj. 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 Hata. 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 Makt. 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 Bli. Bli. Innehålla. Innehålla. Ingen. Ingen. Genom. Genom. Egen. Egen. Fixera. Fixera. Antingen. Antingen. Maj. Maj. Hata. Hata. Makt. Makt. Skatt.
Skatt. Skatt. Skatt. Postkontor. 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 Grotta. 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 Choklad. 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 Billig. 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 Rädsla. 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 Uttrycka. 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 Tur. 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 Läsa. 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 Skatt. Skatt. Postkontor. Postkontor. Grotta. Grotta. Choklad. Choklad. Billig. Billig. Rädsla. Rädsla. Uttrycka. Uttrycka. Tur. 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 Läsa. Läsa. Högljudd. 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 Motsatt. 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 Kram. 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 Burk. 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 Burk.
Lim. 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 Dött. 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 Några. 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 Öva. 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 Ärliga. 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 Arg. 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 Högljudd. Högljudd. Motsatt. Motsatt. Kram. Kram. Burk. Burk. Lim. Lim. Dött. Dött. Några. Några. Öva. Öva. Ärliga. Ärliga. Arg. Arg. Nervös. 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 Uppskatta. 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 Önskar. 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 Dagligen. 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 Spika. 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 Skala. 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 Aldrig. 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 Lägga. Lägga. Lägga.
Lägga. Verklig. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Nervös. Nervös. Uppskatta. Uppskatta. Önskar. Önskar. Dagligen. Dagligen. Spika. Spika. Skala. Skala. Aldrig. Aldrig. Lägga. Lägga. Verklig. Verklig. Stiga på. Stiga på. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Samla. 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 Höja. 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 Mörk. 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 Andra. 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 Detta. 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 Grov. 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 Olja. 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 Fält. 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 Par. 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 Ha på sig. Ha på sig. Samla. Samla. Höja. Höja.
Mörk. Mörk. Andra. Andra. Detta. Detta. Grov. Grov. Olja. Olja. Fält. Fält. Par. Par. Vandring. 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 Reparera. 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 Dator. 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 Vänta. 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 Annan. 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 Galen. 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 Lyckönskan. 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 Dikt. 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 Examen. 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 Tung. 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 Vandring. Vandring. Reparera. Reparera. Dator. Dator. Vänta. Vänta. Annan. Annan. Galen. Galen. Lyckönskan. Lyckönskan. Dikt. Dikt. Examen. Examen. Tung. Tung. Näsduk.
Näsduk. Näsduk. Näsduk. Ung. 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 Palats. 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 Sova. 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 Återställa. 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 Hitta. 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 Kök. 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 Även. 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 Århundrade. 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 Tallrik. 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 Näsduk. Näsduk. Ung. Ung. Palats. Palats. Sova. Sova. Återställa. Återställa. Hitta. Hitta. Kök. Kök. Även. Även. Århundrade. Århundrade. Tallrik. Tallrik. Dubbel. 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 Här. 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 Mål. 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 Cirkus. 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 Cirkus.
Skillnad. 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 Fasten. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Klot. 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 Snart. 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 Runt. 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 Dubbel. Dubbel. Här. Här. Mål. Mål. Cirkus. Cirkus. Skillnad. Skillnad. Fasten. Fasten. Gifta sig. Gifta sig. Klot. Klot. Snart. Snart. Runt. Runt. Fröken. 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 Skapa. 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 Lugna. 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 Redan. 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 V. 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 Fyra. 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 Ingenting. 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 Utbyta. Utbyta. Utbyta.
Utbyta. Endast. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Fröken. Fröken. Skapa. Skapa. Lugna. Lugna. Redan. Redan. V. V. Fyra. Fyra. Ingenting. Ingenting. Utbyta. Utbyta. Endast. Endast. Mycket liten. Mycket liten. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Bland. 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 Ängel. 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 Ofta. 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 Utan. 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 Jobb. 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 Gym. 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 Schema. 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 Hungrig. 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 Förtroende. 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 Känna till. Känna till. Bland. Bland. Ängel. Ängel.
Ofta. Ofta. Utan. Utan. Jobb. Jobb. Gym. Gym. Schema. Schema. Hungrig. Hungrig. Förtroende. Förtroende.